Välkomna till Stugans och Unibets Champions League-magasin. Adam Pärleroth, David Neves, Bengt Sonnert och returer i Champions League. Vi hade ju faktiskt returer förra veckan också. Och hur gick det där för oss egentligen? Jo, på tisdagen gick det kanon, kan vi väl säga. På onsdagen gick det inte riktigt lika bra. Vi hade ju Chelsea som gjorde en fin insats, och det var väl den stora idén egentligen, säger vi, eftersom det var det spelet som satt ordentligt. Ja, tack och lov hade ni rätt. Satan vad bra de var. Var det allt? Chelsea, var det inte någonting mer vi hade där? Ja, vi snackar väl om det. Du gillar ju Benfica i den rundan. Ja, fast det var lite tveksamt då. Det var en annan match som jag tror vi kom bra in på. Var det den matchen? Det kanske var den matchen. Precis. Och sen var det ju Chelsea som lyckades ta sig vidare. Lite med hjälp av VAR, lite med hjälp av situationen, men framförallt med hjälp av en väldigt bra insats. På onsdagen så får jag säga att det gick dåligt för mig. Jag hade PSG och över. Just det, över den. Spurs och över kan man ju bara kasta i hinken liksom i den matchen. Men framförallt då PSG över. Den vill jag, om vi tar bort, vi kan diskutera Spurs, för det är fruktansvärt dåligt spel. Oj vad dåliga de var, tänkte jag säga. Men Milan var bra. Det var väl mer där kanske, men... Vad snäll du är med Spurs hela tiden. Det känns som du måste ha fått mycket skit från Spurs för att du backar rakt ut. De var så fruktansvärda, Bengt. Ja, jo. Det finns ju två lag på plan. Och jag vill inte... Det finns ju Milans supporter också i sådana fall. Och Milan var riktigt bra i dubbelmötet, måste man ju säga. Jag vet inte, Spurs på två matcher, och det är ju faktiskt en trots att ja Spurs var dåliga, men det var ju ändå ett jävla fint dubbelmöte utav Milan. Ja, likt för man kommer ju jubla rätt ut om man lottas mot Milan i kvartsfinal, så är det ju bara. Men det är ju tre lag som folk gärna kommer vilja möta, eller folk, men om vi pratar om Bayern och City som favoriter. Det känns som att både Milan, vinnaren Porto, Inter och Benfica är en bra lottning för att vara en kvartsfinal i Champions League. Mm, verkligen. Så är det. Och det betyder inte att lagen inte är bra också när man är kvartsfinal i Champions League. Man är bland de åtta bästa i Europa. Då, liksom, så att, men jag vill snacka lite om den här. För vi hade ju de matcherna bredvid varandra. Med Bayern, PSG och Spurs, Milan. Och det såg ut som två olika divisioner, helt klart, i matchtempo och matchnivå. Det var Europa League och eller kanske det med Conference League vad gäller Spurs. Och det var verkligen Champions League-möte. Framförallt i första halvlek var ju PSG jättebra, tycker jag. Ja, jag tycker PSG var superbra i första halvlek. De stoppade ju faktiskt Bayern från att få någon slags att spela bra försvarsspel för en gångs skull. Och sen skapade de ju väldigt mycket. De skulle ju gjort ett eller två mål där. De missade något öppet mål och jag tycker det var en väldigt bra fotbollsmatch. Jag tycker bägge lagen var bra. Sen har vi det klassiska PSG lite i andra halvlek, där när det går lite emot, då är det inte lika roligt med fotboll längre. Och de lyckades inte forcera. Sen var det ganska mycket då. Men jag tycker att PSG, de borde ju ledigt efter första halvlek. Så jag är inte jättemissnöjd med det här spelet på PSG. Rakt då, som jag tänkte. För att blir de 1-0, ja, vem vet. PSG kanske ska foka på att inte vara Harlem Globetrotters längre, utan foka på att bygga ett fotbollslag som kan vinna Champions League. De har varit nära, de spelade en final där mot Bayern och torskade 1-0, men sett till vad de har investerat i pengar och allt det där, så har de fått ut skit. Det känns vägen nu? Är väl den stora frågan. Alltså, Mbappé blir väl aldrig kvar, antar jag. Han går väl raka vägen till Real efter det här. Messi kommer ju aldrig vilja stanna. Neymar känns ju lite som att han är på upprullningen här. Det kanske man inte ska säga. Men han skadas hela tiden. Och Boli bland andra rycker ju i han. Kanske är det dags för PSG att bara rensa ut och börja om. Jag vet inte. För det här, det går ju inte det här. Det är ju, de har åkt ut alltså, i round of 16 typ fem gånger de senaste åtta åren. Eller jag vet inte. Jag tror, varför skulle Mbappé lämna? Han har väl guld sitt där. Fick inte han några miljarder inför den här säsongen liksom. Jo, men sen tog det ju ett halvår, så skulle han gå ändå till Real och så bråkade de och nu var det bättre. Men han har ju sagt tusen gånger att det är Real som är målet för han.
Hela den här transfercirkusen är sådär. Jag brukar inte bry mig så mycket om det. Man vet inte vad som händer liksom. Det är alltså jäkla stökigt bara. Men jag håller med David om att någonstans måste de fokusera på att bygga ett riktigt bra fotbollslag. Det går inte bara att nu ger vi jävligt höga löner och tar hit stora stjärnor, utan man måste bygga någonstans ifrån. De har inte det här. De gräver inte djupt för att vinna de här matcherna tillräckligt. Du säger det, faktiskt en spelare vi har hyllat väldigt mycket. Den som var klart sämst spelarplan, det var väl Verratti, tror jag. Det var han kostar dem till slut alltihop. Fast var det inte sämst spelarplan var väl Orsato i sådana fall? Ja, han hade en... Jag tycker väl att bägge de där situationerna ska vara frispark. Liksom. Jag tycker i en Champions League-match, jag tycker att det är helt sjukt. Han släppte ju extremt mycket redan innan. Med situationer. Mm. Och det var ju när Choupo-Moting kapade väl, vem fan var han kapa? En något sån brutal kapning, så här bensax liksom på gränsen till rött. Och han bara släppte och satt. Och Choupo-Moting fick ju bollen sen i kontringen. Och han bara såhär, nej fan, jag kan inte spela vidare här. Jag måste slå ut bollen. Jag har mördat en kille. Just det. och sen så släpper han i bägge de situationerna. Där jag tycker att, jag menar, i alla andra fotbollsmatcher. Jag gillar när man släpper mycket i Champions League. Man ska släppa en del. Men Orsato hade ju fått det där liksom på hjärnan lite väl mycket. Liksom. Och jag tycker så att bägge målen var ju mycket tveksamma. Men sen så Bayern var värd att gå vidare. Inget snack om saken. Nej, jag var väldigt besviken på PSG. Och sen var det Benfica då, sista matchen. Och den så, ja, David gillade ettan. Men det var lite tveksamt odds. Men det var inte tveksamt odds i efterhand. Vi trodde ju att det skulle gå upp där, ja. Men den gick ner och det visade sig vara ganska rätt, va? Ja, det var så stor klassskillnad. Jag var lite irriterad på mig själv för att jag tänkte så här, eftersom vi snackade om det första mötet, att det är så fruktansvärt stor. De är så mycket bättre. De bara, så fort de bara får bollen mot straffområdet så har inte Brygge någonting att försvara med. Och det var ju, där snackade vi, det var inte ens Conference League på Brygge. Jag vet inte fasen alltså. Det var nere i ligadivisionerna verkligen. Så att, ja, snyggt. Och en bra Benfica. Och det är kul att se vad de kan göra i kvartsfinalerna. Vi kommer gå in på veckans matcher. Vi streamar som vanligt tisdag 19.30 börjar Champions League-streamen på twitch.tv/thegamblingcabin eller unibet.se. Och de två tisdagsmatcherna är Man City, Leipzig och Porto Inter. Och vi börjar i Manchester. 1.40, rak etta på Man City. Vad säger vi om det? Ja du, vi säger att City har helt ordinarie trupp. Saknar inte en enda gubbe. Pep kan ställa upp med vad han vill med. Vi säger också att de har ett skador i Leipzig där Nkunku är lite tveksam. Han har ju gjort 12 mål tror jag i ligan och är väl en key player för dem. Och de saknar några till som Olmo som de saknade i första mötet och Gulashi. Jag ska säga att jag har inte stenkoll på mycket där övriga spelare. Men det är väl lite tunga avbräck i varje fall. City var ju klart bättre i en halvlek i första mötet men slutar spela sen fullständigt, och det är inte så att Leipzig blir bra, men de får en halv målchans att göra mål på den och det räckte för att det skulle vara ett onödigt tapp av City. City är fortsatt bra på att vinna fotbollsmatcher men inte lika bra på att vinna stort eller gasa på som de gjort tidigare. Men här behöver de ju vinna så att säga. Det är klart att kryss och förlängningsvinst kan gå, men just att de behöver vinna och behöver skapa sig liksom marginal i matchen tyder ju ändå på att lite mer sugen på att hoppa in på dem än de hade varit om de hade vunnit med 1-0 borta. Lite oroväckande det här med att Pep får vinna matcherna när de inte går för det helt alltid utan de spelar dåligt försvarsspel istället. Att om man börjar gilla det. Det är ju det här gamla Pep som jag alltid gör 2-0 och inte bryr sig om laget släpper till något kontringsläge, utan det gäller att göra fler mål bara. När han börjar spela försvarsspel, då börjar det se illa ut. Men det kanske är jag är inte alls sugen på City här alltså. Jag ser hur de rullar och han får mer och mer ångest och sen kommer Timo Werner mot en backlinje som står på mittplan och så går allt åt skogen för City. Nej, jag vet inte, jag har jättekonstig känsla på den här matchen. Riktigt sån feeling att de ryker alltså. Men det är bara magkänsla, det har ju inget spelvärde i det.
Nej, oddslös att de ryker. Det är inget bra speltips i alla fall. Nej. Men det kan de absolut göra. Och, men det som är i alla fall känslan som du säger, det är att jag menar, vanligt tidigare säsong i en sån här match, då hade man ju bara så här, det hade man ju bockat av City och gå vidare. Jag tror ändå att jag hade inte spelat, jag hade inte velat spela Leipzig till de här oddsen. Alltså det här är ju sån match som jag gillar Leipzig och tycker om att spela bra fotboll och sådär. Nu har vi våran Foppa är väl i superform, är inte det? Jo, han har varit riktigt bra sen han fick, det var ju på grund av skador han fick chansen igen, men han har tagit den verkligen. Ja. Jag vet inte, jag gillar bara inte minus på City. Alltså det var som mot Pallas här i helgen liksom. Det känns inte som det där City som man bara visste skulle vinna. Nej. Det är någonting som inte känns likadant. Det känns nästan som att Arsenal är det nu. De bara kör alltså. Mm. De skiter i allting. Jag vet inte, jag har inget i den här matchen. Jag kommer nog inte ha det heller. Jag tror att det kan faktiskt gå ner lite på City ytterligare här. Jag tror att minus 1,25 kan vara lite högt. Alltså rent värderingsmässigt. Sen är det där med magkänsla. Man ska ju inte liksom underskatta sin magkänsla om att man inte ska spela odds om man inte 100% om man tror på andra sidan så att säga. Men man kan ju analysera lite hur oddsen kommer gå. Och City var ju ändå, nu hade de väl De Bruyne var borta på bortaplan. Innan dess stod de med 1,80 på bortaplan där i första mötet. Nu måste de ju vinna, eller måste, men de har ju det i kryss inför det här mötet. Vilket betyder att de gärna vill vinna. Så den här raka ettan, alltså jag tror att oddsmässigt så kommer det kanske gå ner lite. 1,40 är rätt högt på Unibet också, så att jag hade kunnat tänka mig att jag vet inte om man kan säga spela för trade, för det gör jag aldrig egentligen, väldigt sällan att jag spelar för trade, utan jag säger att jag kan, ja men det här är bra trade-läge, och sen så skiter man i det och så jobbar man ändå liksom. Så att, men jag tror bara att det är lite högt. Jag tycker ändå att det är lite högt på City här, rent värderingsmässigt, oddsmässigt, jämfört med vad, ja. Vad säger du, David? Vad tror du? Ja, men det känns också som att det är lite inprisat de här grejerna som Adam säger. Att de inte har förmåga kanske att bränna på som de gjort tidigare säsonger. Mm. Men de är ändå ordinarie, och det känns som att Champions är väl det viktigaste för Pep i det här läget, trots allt. Det liksom, 100%. Skulle han komma två i ligan kan man liksom leva med det. Men, det är men... lite det jag tror också. Liksom, att den här matchen, jag tror inte man ska ta in den här matchen mot Pelle så mycket. Det lyckades som vinna den till slut, men De Bruyne fick vara bänkad. Och det är en satsning inför... Ja, Silva bör också bänka. Det var någonting som bör bänka, så att det var väl viss snurrning. Jag har lite så feeling att de bara går ut här och... gör som en första halvlek mot Leipzig, fast mycket, mycket bättre. När de bara äger bollen, men även skapar chanser och trycker in ett par bollar. Men, Silva började inte alls bänk. Sorry, det är jag som yrar. Det var ju ändå viss snurrning i den elvan. Det var alltså Ake, Stones, Akanji i backlinjen. Den har ju varit rätt darr i den backlinjen. Och sen så, som du säger, De Bruyne på bänken, Walker på bänken, Mahrez på bänken. Mm. Laporte. Nu spelar det Diaz. Jag vet inte. Ja, ni får det sugen. De skickar väl in Mahrez och De Bruyne i alla fall där, garanterat. Ja, Silva brukar också spela de här matcherna. Ja, men han spelar senast, ja. Precis. Ja, han spelar senast, precis. Ja. Men han spelar vid mitten senast mot Palace. Det gör han inte här. Då spelar han på någon kant, tror jag. Nej, precis. Ja. Men ja, vi lämnar väl den lite så. Över under också så här lite tveksamt liksom, om man har någon take på egentligen. Det går ju lite hand i hand med minuslina över under såklart liksom, och kanske lite att Leipzig kanske absolut kan. Leipzig har ju väldigt slaskiga expected i Champions League. Det har varit målrika matcher, och det har varit förväntat målrika matcher. Det har varit mycket liksom 4-1 och 3-2 och såna grejer. Mm. Att, ja, next. Next match vi ska kolla på är Porto-Inter.
Och här hade vi alla en take här innan start. Nu det var sjukt för att det hoppade upp till 2,75 på våran spelidé. Precis när vi startade magasinet. Nu hoppade ner 2,70 igen. Vi gillar Porto lite här mot Inter. Mm. Det var ju ett jämnt möte på, vad man säger, Giuseppe Meazza är det, när det är Inter som spelar, va? Mm. Och där Porto fick en utvisning sista 10 och då pressar ju Inter på, men tar man bort målchanserna Inter där så är faktiskt Porto det bättre laget. I varje fall när de skapar målchanser än vad Inter är i 80 minuter. Nu fick man ju ett rött på Otavio och det är ett minus för returen. Han startar ändå VM-premiären för Portugal. Så han är ju så bra. Porto har ju ett ganska profilfattigt lag i år. Det är ganska många okända spelare för den breda massan. Även jag som ändå följer portugiska ligan har haft svårt att få upp ögonen för många spelare. Dock är det så att man har ju en väldigt Champions League-rutin, så man har ju en hög lägstanivå. Men namnmässigt är vi egentligen bara Pepe och Taremi på topp som sticker ut. Och keepern Diego Costa som kommer gå för en ansenlig summa här, förmodligen redan i sommar. Jag tror ändå att det är okej på Porto trots skadan på Otavio. Man är väldigt starka hemma på Dragao. Och Porto brukar kunna få såna här matcher att bli gruffiga. Det känns som att det är mycket MMA-feeling, mycket klungbildningar, mycket tjafs. Portos tränare Conceição, han är hetlevrad och blir ofta liksom tjafs med motståndarbänk och såna grejer. Det känns som att det gynnar Porto överlag. Jag har lite feeling för att det i alla fall inte ska vara jämna åt som det är nu. Det är väl marginell Porto-favorit, men det kanske ska vara lite större Porto-favorit spontant. Mm. Mm, jag håller med. 100%. Det var riktigt stökigt kring Inter också i helgen när de förlorade mot Spezia, var det väl. Och jag läste italienska pressar och grejer och det var snack om att Simeone eller Inzaghi inte ska få fortsätta och hit och dit. Så att han är nog fan med under press här. Mm. Det känns som att det kan bli en sån här match som det blir 12 gula kort i faktiskt. Verkligen. Det är ofta sådana Porto spelare så här utslagsmatcher. Det känns ofta som att det är grinigt. Jag vet inte varför de lyckas få till det så, men ja. Över 5,5 gula kort då. 208. Jag bara hämta. Ja, kanske hämta den. Vem dömer? Har vi någon info om det? Jag är ingen bra på kortspel. Nej, men, jag det är ändå kul grej att jobba på streamen kanske. Ja. Kortspelet, ja. Med ett litet mini, en TV-peng, en klassisk TV-peng. Jag vet inte vem som dömer, jag vet inte exakt vad man ska göra. Det är lite sådär kanske, jag vet inte riktigt, om man ser historiska värderingar mellan de här lagen. För det första, då var väl under, inte var väl under en 80 hemma, minus 85. Det stämmer väl rätt bra med nollboll borta. Speciellt då eftersom att inte vann med 1-0, så har vi återigen den här faktorn som vi snackade om Chelsea senast. Att det är en liten ska vara lite lägre odds. Så det var ju samma sak med vi snackade om Spurs var ju likadant. Vi hade ju Spurs 2 gånger. Det gick ju faktiskt ner till 1,80 innan start på Spurs. Så att någon slags spel, teoretiskt rätt spel gjorde man. Det betyder inte att det var ett bra spel, men det gick ju ner i odds. Så det är ju bra i snitt. I betting över 1000 spel så kommer man vinna pengar om det går ner. Och jag tror att det var lite den faktorn också, att Spurs behövde vinna lite. Lite samma sak här då. Att odds ska justeras lite efter resultatet i första mötet. Däremot så vet vi ju, jag vet inte riktigt om ni minns då oddsen lite i gruppspelet. Där till exempel då Porto mot AM där. Gick ner väldigt mycket på AM, minns jag. Och vi hade ju Atletico i den matchen. Porto var väl klart bättre. Nu är det en jättebra match. Ja, på bortamötet, ja. Bägge matcherna tror jag, men de vann ju hemma med 2-1. 2-0 ja, till dem här. Bortamötet torskade de väl 2-1 eller 1-0 sent, va? Ja, precis. Och de hade väl rött också, tror jag. Ja, ja men exakt. Så att... det är väl lite den historiska värdering som är lite orolig för att det kanske går upp i oss. Men jag tror att så sett det liksom hur matcherna sett ut och Porto verkar vara, som du säger, i sådana här möten gör de ofta bra insatser. Med underläge innan. Känns lite stök i Inter möjligtvis. Känns intressant. Med nollboll. Slash kanske istället för nollboll spela raka ettan bara. Med tanke på att 0-0
och så vidare. Ett kryss inte spelar så stor roll, så kanske raka ettan är roligare. Ja, jag gillar raka ettan. Ja. Mycket. Jag gillar den ännu mer när vi kom in och David sa att han också gillar den, för då då känns det rätt när det är så. Nej, men han är det Portugal-matchen alltså. Det var som för, man borde bara spela ett Benfica åt alla håll och kanter förmodligen. Ja, det letar jag efterhand. Jag tror det, ja, det är väl så det gå upp lite grann så att jag, ja. Jag nej, det är ju väl gillar de portugisiska lagen. Det brukar kännas fint. Jag brukar spela emot dem på portugisiska lagen. Det känns som att det har varit bra historiskt. Ja. Men kanske inte just i år då. Nej, men precis. Nej. Ja, men vi siktar på den, och över under hade vi väl ingen jätteåsikt om någon av oss. Det är ju faktiskt... Ja, det är lite åt underhållet, men just den faktorn är att ett lag konstant kommer vilja behöva göra mål, så känns det ändå lite jobbigt att spela, va? Mm. Jag gör det faktiskt. Ja, precis. Vi går till onsdagens matcher, och den första är All But Over. Real Madrid, Liverpool. Är det verkligen All But Over? Ja, men det får man väl säga att det är när de står i, vad står de i, låga 1-0-5 eller någonting, att gå vidare liksom. 1-0-1 här på Unibet. Minns ju förra året då, då vann ju Real Madrid med 3-1 på Stamford Bridge. Ja. Och det var nästan all but over. Mot Chelsea. Ett mål mindre nu, ja, precis. Men Chelsea hade 3-0 till 80:e minuten på Bernabeu, och sen så gör väl Vinicius, eller om det är Rodrigo, 3-1. Och då är det förlängningsläge, men Benzema hittar 3-2 i 90 plus 6. Mm. Så att de var rätt dåliga. Nej, det var förlängning. Det var i förlängningen till och med. Ja. Förlåt, så var det. Förlängningen. Jag sa det här precis innan sändning. Det var, vi spelade ju Chelsea i den matchen, och minus 1,5, och Chelsea går vidare. Men det var ju väldigt bra. Det var enda matchen som man lyckades vinna ordentligt mot Real Madrid under våren förra året. Ja, nej, visst. Ja. Jag tror att det är extremt svårt, men jag är lite sugen, eller jag har redan spelat Liverpool. Mm. Men till högre odds som vad som finns nu. När de gjorde 2-0 mot United tänkte jag, nu får de lite go här. Och så kommer oddset droppa liksom när de vinner den här matchen. Och sen blir det 7-0 och så droppar det jävligt långt ner, men sen spelar de mot Bournemouth och så var det tillbaka i helt fruktansvärd prestation, och har studsat upp lite igen. Så nu vet jag inte riktigt var man sitter i den här matchen. Jag tror att Ancelotti kommer göra som han gjorde mot Chelsea. Han kommer liksom låta Liverpool ha bollen. Han kommer bara spela på resultat. Det är ju, alltså, säga vad man vill, men de här lagen som har resultat att gå på, det är sällan de maxpresterar i nästa match. Det är liksom mentalt. Jag skulle prata med en idrottspsykolog där, hur man får dem att känna liksom att vi har inget att förlora känslan. Och ta med sig det in på planen. För att jag ser att det är gång efter annan. Det blir liksom att Liverpool har allt, har inget att förlora, och det visar sig i matchen. Liksom. Mm. Så att ja, jag är också lite sugen på Liverpool här, plus lite någonting. Vi ska inte glömma bort att Real Madrid har alltså El Clasico till helgen. Och visst, det här Champions League, det kanske inte är så att ja, det är klart de vill vinna den här matchen, men i ett läge om det är oavgjort och matchen kanske bara är helt död sista kvarten, sista, eller Liverpool leder med en boll. Men framförallt oavgjort, då kommer det dö ut. Det är inte sannolikt att Liverpool gör 3 då sista kvarten, och då skulle båda lagen kunna vara lite nöjda, framförallt Real Madrid, och byta ut någon med tanke på att det är klassiker till helgen. Även känslan. Vad tänker du, Bengt? Du är tyst när vi säger Liverpool. Ja, tyst tycker jag inte att det är, men jag tycker att jag skulle kommentera lite hur intressant det är när det har varit sånt år med tuffa spelscheman överlag. Och just när det är Europaspel och dubbla ligor, det är en del skador och så. Vilken oerhörd varians på prestationerna det är. Helt sjukt alltså. Vi såg ju Man United här förlora 7-0 mot 7-0. Det är sjukt att säga det ens mot Liverpool. Studsa tillbaka, kör över Betis i ligan. Och sen så 0-0 hemma mot Saints då. Så det är liksom upp och ner hela tiden. Och det är svårt att pricka dem där liksom alltid. Utan man får... Man får ta det där att man kommer fel ibland helt enkelt bara. Men hur den här matchen ska se ut, jag håller väl med om att
Real Madrid ska väl inte, kommer väl inte maxprestera en sån här match. Samtidigt som att de har, kommer ju vara rätt avslappnade. De har varit i den här situationen 23 gånger innan. Där de spelar ett returmöte i Champions League hemma. De lyckas ju oftast, allt som oftast gå vidare. Och de kommer inte panika om Liverpool gör mål och så vidare. Det är väl mer så, jag tror. Men pluslinan, absolut, jag köper det. Jag köper det. Jag är lite orolig bara för det här Liverpool, hur bra de är bara och vilka prestationer de kommer göra. Det var ju den 7-0 vinsten. Ja, Liverpool var bra i andra halvlek framförallt, men totalt sett var det, tycker jag inte det var någon så här superprestation. Det är sjukt att säga när man vinner med 7-0, men det var ju framförallt Man United som totalt vek ner sig och inte, de gjorde en väldigt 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 dålig match. Så att jag ser liksom inte än, fortfarande inte, lite som jag sa inför förra mötet där, när det var också, det var egentligen för högt odds på Liverpool, men jag ser inte det där hos Liverpool alls, där de har de här prestationerna de haft tidigare år. De saknar helt enkelt spelare för det på något sätt. Det var ett mittfält. Ja. Ja. Det känns så. Så jag är väl inte riktigt lika övertygad om, alltså det, för det är ändå rätt så, nu är det rätt så låg odds på Liverpool på bortaplan på något sätt. Jo, det har gått ner sen jag spelade. Det har det gjort. Men ja, men vi får se. Ja, nej, det ska bli kul att se det. Jag har inte spelat någonting på matchen och jag funderar lite. Kollar man på över och under, jag bara kollar lite på halvtidsspel. Möjligtvis att Liverpool kanske går för det över en 25 i första halvlek. Att det blir liksom att de verkligen försöker med någonting och sen så spelar de av matchen. Vet ej. Så att, får fundera mer där kanske. Ska vi ta sista matchen? Ja. Det var i alla fall en pluslina som ni gillade där på plus 0,25 kan man väl säga då på Liverpool. Då. Det kanske bara spelas av på kryss. Eller på 1-0 Liverpool. Rakade Adam. Napoli mot Eintracht Frankfurt. Ja, vad slutar den här till sist 2-0. Senast? 2-0. Och det var väl, ja, det här var ju den matchen jag kollade på minst, men det var väl en slakt eller var det inte det? Jo. Ja. De är bara helt sinnessjuka det här Napoli alltså. De är bara helt sinnessjukt bra. Nu ska vi inte krydda saker och ting. Nej, men de är ju, men vadå? Alltså, för att vara ett seriallag, nu höll jag på att säga något som man får bli hängd ute på torget, men det är ju en helt otrolig säsong de gör. Det går ju inte. Och fan, alltså vadå, de skickar ju på Liverpool i gruppspelet också liksom. Men spelmässigt här, alltså det är väl om man, fast vad är det för lina här? Alltså om Eintracht går för det här, då kan det nog bli hur många mål som helst. Vad har vi för lino? De är ju väldigt bra, de får verkligen ihop det. Alltså det är ju, oj, det är ett jävla lagbygge med Napoli, plus att de har de här stjärnorna där framme och så vidare. Så att jag... Men... Ja, fortsätt. Nej, men är inte... Jag trodde det skulle vara högre lina än 2,5. Ja. 2,75 är väl det. Ja, men 1,80 på, precis. Är det över? Unibet har väl jättebra odds här, eller? De har ett bra överodds på... Ja, precis. 1,80 på... 1,81. Precis. Ja, det är bra alltså. Det är bra mot marknaden i alla fall. Oj då. Ja, men den kommer jag ta, för jag var helt inne på att det var givet med 2,75 linor här. Ja, det här tycker jag var jättebra. Hur är Leipzig eller Frankfurt? Är de slaskiga i... Jo, men det stökas ju en del. Nu kollar jag inte varje match när Leipzig spelar, men... Frankfurt? Eller Frankfurt. Jag satt och tänkte på vad jag såg när de mötte Leipzig. Och då hade de kunnat släppa in 4 mål. Det var en riktig sån överkörning. Senast Napoli såg jag bara med ett halvt öga, men det kunde väl också egentligen nästan varit 4 mål för Napoli, kändes det som. Jag tror det stora problemet till ett överspel i den här matchen är om Frankfurt lyckas skapa någonting. Eller om de bara är för dåliga, jag vet inte. Det kan vara så alltså. Vi hade ju den... Returen. Jag minns ju mycket, jag snackade om den senast också när vi gick emot
Eintracht här, den här Spurs dubbelmötet och sånt, och de var relativt överkörda. Och då, men de går ju framåt, absolut. I, de attackerar ju, ska man säga så. Så att, ja, men jag köper det här överspelet. Det gör jag. Ja, den är, jag gillar fan den. Jag gillar den här, ju mer jag tittar här. Här kör vi på. Mm. Jag tror ju lite på Napoli också faktiskt. Sjukt nog, alltså det, nu är det 2-0. Men Eintracht är väl inte, de är ju inte brygge liksom. Nej. Liksom som med Fika mötte. Och nu står det 2-0 och det kan bli en sån match. Men den, det var ju liknande kvalitetsskillnader som det var med Fika Brygge första mötet. Alltså Napoli kunde ju liksom, de förtjänar verkligen att vinna med 2-0. Och hemma här, ja, nej, jag tror bara att de vinner. Men jag vet inte riktigt om jag pallar med en 53 här, om det är för lågt eller inte. Nej. Men inte så sugen på pluslinan i alla fall. Nej, det är verkligen inte. Men över det då? Ska vi sammanfatta lite vad vi har kollat på? Jag kollar lite på City faktiskt. Till raka kanske till och med. Alltså just att jag spelar kanske inte ens minuslinan liksom, utan det är raka. De lyckas vinna matchen. Om de väl chokar så kanske de chokar när det står 2-0 lite. Och sen så får vi en sån hjärtattack och sen så vinner de med 2-1. Ja, jag gillar inte den alltså. Jag gör fan inte det, men nej, ni brukar ha mer rätt än jag. 1,40 är väl inget kul alltså att reka liksom. Det kan man hålla på med liksom. Jag menar med polarna hemma på Skogården. Ja, precis. Inte ett magasin på stugan. Nej, precis. Men om vi dubblar den. En dubbel på tisdagen med Porto 2,70. Då är du nöjd då? Ja, det känns bättre då. Ja. Då sticker du ut hakan lite grann. Så att den har vi. Och sen så gillar ni Liverpool där. Och över i Napoli, Eintracht, Frankfurt. Ja. Ja. En fin sammanfattning. Ja, men det gör vi så. Då nöjer vi oss där tycker jag. Och får se lite. Det kommer fler spelidéer. Det kommer komma upp. Det var ju kul faktiskt på streamen senast, Adam, när vi alla specialare bara slaktades rakt ut. Det var riktigt kul. Ja, det var kul. Vi hade riktigt rolig stream. Du mådde ju illa lite. Jag satt och myste lite med Chelsea. Det stod ju 2-0. Jag hade ju rak och det hade direkt ett enda mål för Dortmund där. Så hade du. Så att, men alla specialare satt rakt ut. Det var skott och det var grejer. Det var skitkul. Så vi hoppas på att det blir en liknande trevlig stream på tisdagen här. Häng med oss där så håller vi Connection. Härligt. Kärlek allihopa. Ha det bra. Hej då.